Kan en art rödlistas i Sverige även om den är vanlig i andra delar av världen? Ja, nationell rödlistning handlar om att bedöma utdöende risk från landet. Det betyder att i Sveriges rödlista bedöms arterna utifrån hur det går för dem inom Sveriges gränser. Om arterna har starka populationer i grannländerna och den svenska stammen skulle kunna förstärkas genom invandring, kan detta minska risken att även långsiktigt dö ut från landet, vilket vi tar hänsyn till vid rödlistningen. Detta innebär ändå att en art som till exempel bedöms som akut hotad i Sverige kan vara vanligare i andra länder.